Ja, nu gäller det alltså. Vi är tillbaka i sjön som vi i princip fiskar 2-3 gånger per år. Vi vet att det bor några riktigt stora gäddor här. En hälsade på förra året när vi var här. Och idag så ska vi köra en Fatboy Challenge. Jag och Ludde kommer tävla mot varandra. Jag fiskar den lilla, Ludde fiskar den stora. Woho! Så ska vi se vem som tar, ja men egentligen, störst gäddor. Ja. Jag säger så här, låt oss köra de två största gäddorna. Ja. Okej, mina vänner. Ohohoho. Nu ska vi se här. Okej, hörni. Här har vi den nya Fatboyen. I massa otroligt heta färger. 55 gram på det här betet. Det är svinkallt, det är därför jag bär mina trädgårdshandskar. De har varit med förut som ni ser ut, men, eller som ni ser. Men det här är liksom ett vinnande koncept. Så nu mina damer och herrar, ska ni bara se. När jag plockar ut Ludde. Sätter honom på avbytarbänken. Det kan jag tala om. Åh jävlar, på drutta i direkt. Så. Kör vi då. Ja, men det är liksom fruktansvärt. Man längtar efter att få fiska. Och så kommer man ut. Nej, då är det minus 12. Nej, du vet, det är så dåligt idag. Så jag vet inte vad jag ska ta vägen. Det är så kallt. Så att allting bara fryser. Alla spöringar och mina händer. Här är det gardena eller? Ja, alltså, de här kan ni hitta i freewater-shoppen. Det här är grymma alltså. Nej, men alltså, helt ärligt. Vi vet att det bor gäddor här, men just nu bara känns som att de bor någon annanstans i somras. Vi har liksom haft ett litet pet och knappt sett en fisk. Ska jag köra upp oss en bit, eller? God jul! Nu är det här. Den fantastiska snön som om 2 timmar kommer övergå i regn. Men alltså, det känns som att det kommer bara bli bättre och bättre. Jag har faktiskt bytt till en glitterjanne. Jag moddar den lite med 2-0 istället för 3-0. Varför? För då får jag bättre häng. Jag vill ha alltså, lite mer airtime. Liksom. Jag går ner i gräset för mycket. Ja. Men den sjunker den långsammare. Och det tror jag på. Det kan vara sådana små detaljer som gör att man Gärna får lite mer tid på sig. Så är det. Ja. Hubba. Nu kämpar vi. Åh, jävlar! Visk! Men det här är en liten gädda vill jag vara vän och tala om, mina herrar. Nu händer det grejer. Tävlingen tar liv. Jag ska tala om för er där hemma bakom skärmen att den första gäddan sitter på kroken. Det är på den lilla Fatboyen. Med andra ord så har vi en ledare. Men vi har inte mycket mer än så. Jag kan tala om för er att det är ett av de mest sjukaste mothuggen jag varit med om i mitt liv. Så går veva upp som att jag hissade upp en flaggstång i princip. Det här betet, vet du, kan man lita på. 1-0. Hur säger vi? Hur lång är den här, säger vi? Ja, säg en siffra så får vi se om jag godkänner den lite. Nej, men alltså, säg att den här är 42. Ja, det är godkänt. Kan det vara godkänt? Ja. Då får hon simma tillbaka. Bli större. Bra jobbat. Ja, ja, ja! Så, nu är vi där alltså. Helvete. Vilket hugg alltså. Nej. Nu är ju det här bara en liten mini, men det är ju jättegrumligt här. Ja. Tänk om all brax bara samlas här inne. Står alla gäddor här? Det vet vi ju inte. Där satt den. Nej, är det så? Jajamän. Det är exakt samma size som din. Eller är den större än 42?
Ja, det händer, shit, det händer lite grejer här. Nu har vi hittat någonting att gå på. Oj, oj, oj. Den där är ju en 52. Nej, nej, aldrig. Oj, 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 oj. Helt ärligt så är ju den där över fem... Ja, den är 52 då. Ja. Snyggt, lite Ludde. Grann en gädda. Absolut inte lika snygg som din, men... Och kolla, jo, vad maskar. De här står still. Shit, kolla hur mycket löst det är på den också. Ja. Ser du? Ja. Fy fan, det är nästan lite äckligt. Men du, de står stilla. Du förvånar mig inte. Ja, okej. Okay. Men då vet vi det. Men då, det är ingen fisk död i sjön i alla fall. Nej. Jag releasar. Ja, ja. Coolt. Ja, ja, ja. Här är lite grumligt. Fan, nu också. Är det någonting på spåret. Ja. Här är grumligt. Jag håller med. Titta. Undrar om det går lite brax här i området kanske. Vi gillar ju grumligare partier i sådana här klara sjöar. Men alltså, någonting är det ju här. Ja. Om man jämför... Oh, oj, direkt! En liten rackare. Men det är ju det, det händer någonting här. Ja, det gör det. Så på med grejerna nu, för det kommer smälla. Jag tror vi kan hitta en stor här. Jag håller med. Någonstans. Nål i en höstack här. Oh, shit. Det var lite puls här. Fan, en tolva. Det är det liksom. Ja, det tror jag. Speciellt den här tiden på året. Åh, oh, där satt den! Den är bättre! Den är bättre! Den är fan bättre! Åh, oh, jävlar, vad kul! Den är fan... Den är helt okej. Det är 5-6 kilos, oh, kanske. Åh, jävlar! Vad grymt, Ludde! Ah. Oj, jag trampar. Oj, oj, oj. Du, det där är jättefin gädda. Ja, ja. Oh, wow, vad stor den är! Det är 6-7 kilos. Ja, det där är en så stor gädda. Oh, oh. Hör, det här är jättestor. Ja, jag vet. Den här är jättestor. Åh, oh, oh, vad kul, alltså! Han stod och hängde in vid vassen där. Och den är så stor. Den är så stor. Jag tror den där väger 7-8 kilo. Han är kompakt som en jävla gringo. Oj, vad bra den sitter då. Ja, det är bra. Det är tur att vi har hoven med oss. Åh, oh, den är tung. Hörru, det där är 8 kilo sedda. Det är en stock. Det här är en stock. Det är en 8 kilo sedda. Kolla på titta den det. Ryggen! Oj, oj, oj. Jävlar, mi, vad kompakt det är! Amigo, det där är ibland... Det där är ibland... Oh. Okej, okay. Vet ni vad? Nu ska vi väga den här lite snabbt. Och så vill jag att ni gissar i kommentatorsfältet här nere vad ni tror att den väger. Och närmast kommer vi skicka lite sköna fatboys till. Det tycker jag är lätt, alltså. Det är det här som är nackdelen med att inte ha hål. Oh. Titta på det här alltså, hörni. Ludde blöder fruktansvärt på händerna. Aj. Det är inte bra. Nej, jag vet. Har du plåster med det? Jag vet inte. Jag har en handduk i alla fall. Aj. Fuck. Var det gäddan eller? Ja. Oh. Men fy fan. 104 stockig. Grattis. Gissa inte för lågt nu. För den där var fan tung alltså. Satan vad jag blöd. Vad tog den på? Ja, men jag tog den på den här glittianen som jag moddade med lite lättare krokar. 2-0. Shit vad kul. Kasta in mot vassen. Kanske stod 3-4 meter ifrån. Boom! Fan, de stod grunt och lite obehagligt, ja, där. Jag alltså. Jag vet. Lite djupare. Jaha, mina vänner. Jag har precis släppt tillbaka den stora gäddan och jag är lite sugen på att testa en av våra nya färger som vi kallar norsen. Den är faktiskt jävligt het. Den ska vi ha på. Man tänker som att inte... Åh, oh, jävlar! Där satt den! En liten gädda, hör du. Coolt hugg. Det händer grejer direkt efter din monstergädda på 104. Jag knappar igen lite. Vad kan vi säga att den här är då? 82. Den här är inte längre än 48. Du har ju en som är, jag tror inte ens den här var 48, men jag får de centimeterna. Du har ju en som är 104 och en som är 58 har vi sagt, eller hur? 52. Ja, just det, så var det. 52. Så att med andra ord så, ja, jag har ju lite att jobba på. Men du vet, en 110, då är det hack i hem. Det är matchen alltså.
satt den. Är det så? Är den bättre än? Nej, nej. Det är det inte. På norsen. Bytte färg. Herregud, alltså står vevan med det här plåstret. Oj. Inte det roligaste. Oh, jäklar, vilken ful jädda. Han har käkat spaghetti. Den här jäddan mår inte bra. Nej. Vissa jäddar här, de mår bra och andra mår inte särskilt. Exakt. Jaha, vad får vi för längd på den här då? 62. 62, tack. Jesus. 104, 62 du. Stackars lilla jädda. Men vad tror du på sen? Vill du liksom... Jag skulle vilja kolla den kanten. Ja. Hela vägen. Absolut. Oj, oh, jävlar! Det var fan en jädda som högg med... Jag skulle slå bort gräset. Är det så? Ja, helt ärligt. Nej, jag tappar den. Fan! Vet du, det där var faktiskt den största jag har haft idag. Är det så? Ja, det var kanske en så här 75-80 fisk. Men, och jag hade gräs på. Och så skulle jag dra gräset. Och då högg den liksom. Det var coolt. Men det står ju mycket fiskar. Vi märker det. Åh, jävlar! Oj. Där satt den! Den fina är det? Nej, det är den inte. Det var som att den liksom tog. Jävla bassmothugg, du väntade in. Jo, jag vet, men den tog inte. Den missade draget och så bara, nu kommer den. Åh, det här är nog potentiellt en avslutningsfisk skulle jag vilja påstå. Och jag skulle vilja säga så här, Ludde. Grattis. Tack. Du drog alltså en riktigt drömjädda idag. Ja, det var faktiskt. 104 centimeter. Jag kommer givetvis inte säga mycket i vägen, för det ska ni gissa. Och vi tävlade alltså. Stor mot liten fatboy. Den stora vann. Ganska såklart idag. Det här är min längsta gädda. Ja. Men så här. Kan inte du och jag summera det som så? För att vi vet ju att vi idag tog oss hit för att fånga en riktigt stor gädda. Ja. Vi vet att det är så. I den här sjön. Och det gjorde vi. Mission accomplished. Shit vad kul. Så hörni ni. Stay tuned. Prenumerera på våran kanal. In i shoppen. Kika på våra coola beten. Så ses vi snart igen. Mm-hmm.